Sådär, jätteroligt att vara igång igen. Här är ju jättespännande. Hej världen, säger vi. Idag sitter vi faktiskt inte alls på Studieförbundet Vuxenskolans lokaler, utan vi har flyttat oss till Hella Kafferosteri och Kai Jochtet. Var det rätt uttalat? Fantastiskt bra uttalat. Det är poäng på den. Lite har jag lärt mig de gånger jag varit i Norrland. Så. Vad sa du först? Det tar vi inte med i sändning. Det var inte riktigt samma uttal på det faktiskt. Men som sagt, vi har flyttat oss till Hella Kafferosteri och vi ska prata kaffe. Yes. Och det är ju om något kultur, tycker jag i alla fall. Ja, det är det definitivt. Det är väl Sveriges nationaldryck, det får vi säga. För mig, en morgon utan... Alltså det värsta som kan hända, det är... Man vaknar upp på morgonen och inser att det är så här lite kaffe kvar i burken. Hur är din relation till kaffe? Varför kaffe? Jag är ju nu 35 år gammal och har egentligen alltid jobbat i restaurangbranschen sedan jag var 15 år. Och när jag var ungefär 25 så hamnade jag inne på kaféer. Och därifrån sen så var det lite olika tillfälligheter som har gjort att jag verkligen hamnade i det här med att rosta eget kaffe. När jag tänker kaffe, eller den första tanken, nu är jag ju relativt van med att vi är rör med här på Hella. Jag vet att ni finns, ni har dessutom nätverksluncher för er som är intresserade, så brukar det vara sådana. Så att jag är ju van med att ni finns, men ens första tanken när man tänker kaffe, då ser man ju framför sig de här jättestora husen som det liksom står något annat varumärke på. Mm. Hur kommer man på tanken att starta ett eget kafferosteri? Alltså det är en bransch, tror jag, som den är inte jätte... lätt att slå sig in i? Nej, alltså anledningen att vi startade eget kafferosteri, det var faktiskt att vi var inhyrda på ABB för 3-4 år sedan när de hade ett jubileum, och då var det mycket toppolitiker och kungen var där och vi hade förmånen att få göra kaffe åt kungen faktiskt. Och då träffade vi personerna som bygger den här kafferosten som vi har här. Och där och då bestämde vi oss att vi ska börja rosta vårt egna kaffe, och sen har vi hittat riktigt bra leverantörer och vi jobbar nu med så kallat speciality coffee. Berätta, vad är speciality coffee för något? Speciality coffee är världens topp 5% bästa kaffesorter. Så vi jobbar bara med det absolut bästa som finns i kaffeväg. Hur kan man avgöra om någonting är det? Vad bygger det på att det hamnar i den klassen av kaffe, så att säga? Vad är skillnaden däremot när jag går och köper en extra pris, tre betala för två kaffe? Ja, det är ju väldigt många aspekter, men vad som gör att kaffe blir klassad som speciality coffee är att när man har odlat kaffe så får man skicka det på till en så kallad Q-grader, och Q-grader är en person som är utbildad för att poängsätta kaffe. Då poängsätter man smaken och lukten, helt enkelt kaffets egenskaper, och det poängsätts i en skala 0-100, och allt kaffe som får över 80 poäng är så kallad speciality coffee, och det är bara 5% av allt kaffe på jordklotet som får över 80 poäng. Wow, om jag då säger så här, är det alltid kaffe från samma ställe då, eller kan det variera att ena gången kommer det från det stället och andra gången från det, eller är det alltid samma leverantörer eller kaffeodlare som hamnar i den där klicken, eller kan det variera? Försöker, om jag nu skulle odla kaffe hemma hos mig, vilket jag inte ska göra för att jag inte kan och hela den biten, men skickar man in på chans, jag har aldrig varit med på den där listan tidigare, men jag skickar in årets skörd för att nu tror jag att det är liksom top notch. Det kan du absolut göra, och det är ju inte alltid kaffet kvalificerar sig för det. Vissa år får du inte lika bra kaffe. Men många odlare är ju väldigt bra på att varje år få fram riktigt bra kaffe. Om du då pratar om riktigt bra kaffe, vad är riktigt bra kaffe? Så speciality coffee, det är ju speciellt kaffe. Det ska ju vara unikt. Liksom du ska få en väldigt, du ska få en upplevelse när du dricker det. Och det är ju väldigt olika. Många i Sverige så är det ju många som tror att ju mörkare och ju starkare kaffet är, desto mer kaffe smakar det. Jag ska erkänna att den där har jag gått på några år innan jag faktiskt för några år sedan fick reda på motsatsen, eller fick reda på. Jag har alltid, det har blivit det där. Jag har en svart kopp kaffe och sen så pimplar man den vare sig man tycker den är god eller inte egentligen. Men det är generellt sett fel att det mörka är det bästa. Ja, fel och fel. Det är ju, smaken är ju som baken, liksom. Den är olika. Mm.
Och mörkt kaffe kan vara väldigt gott, men vill du få fram det unika i varje kaffe, då ska du rosta det ljust. För det är där särskiljer man verkligen bra och dåligt kaffe. Mm. Okay. Jag har en favorit journalist som han heter Simon Reeve. Han åker världen runt och gör diverse olika kallar det dokumentärer om allsköns ämnen. Det kan vara allt ifrån att han åker på floder världen över, han åker i Karibien, han åker på olika upptäcktsfärder, om vi säger så. Han har gjort en som handlar om just kaffets resa från bönan, alltså de människor som jobbar med kaffet där ute på fältet, till oss då som sitter och dricker kaffet. Om jag har den lilla förgrundsinformation, vi har suttit här och pratat en stund innan, det är ju att ni vet liksom, ni kan pinpointa och vet att de som jobbar med kaffet av det här, de har verkligen en liksom en schysst deal, om vi säger så. Mm. Stämmer det? Alltså skillnaden mellan speciality kaffe och vanligt kaffe är ju att det är dyrare. Och vi står mer än gärna och betalar dyrare priser, för vi vet att det är folk får betalt hela vägen från böna till kopp. Mm. Ja, det är ju där som man kanske kan tycka, eller åtminstone man får en känsla av att det är, nu finns det så många olika märkningar, jag nämner inga speciella märkningar, men man köper konceptet att för att det är en viss märkning är det bra, men det är inte alltid så helt enkelt. Eller det kunde vara bättre om vi uttrycker det så då? Ja, men så är det definitivt. Om man går in på valfri matbutik och så köper du kaffe för 70 kronor kilot. Jag kan garantera att handlaren, han säljer inte det utan marginal. Sen ska transportörerna ha pengar däremellan också. Det är många led som ska ha pengar. Så att köpa kaffe till väldigt lågt pris, det är inte... Man får fundera två gånger vad det är som egentligen händer då. När ni själva då köper in kaffe, hur går det till? Ja, vi har ju en fördel att jobba med en väldigt bra aktör som heter Nordic Approach. Kommer från Norge och de samarbetar med väldigt många olika odlare runt om i världen. Och det är väldigt roligt att jobba med en sån aktör som har förser med väldigt mycket fakta. Varje kaffe vi köper får vi flera A4 med information om att så här är det. Så man kan veta hur det är odlat, vad det ska smaka, vem som odlar det, hur det är processat. Och det är det som är den stora skillnaden på speciality kaffe och vanligt kaffe. För när man går på affären och köper ett kaffepaket, då kanske det står att kaffet kommer från med bönor från Centralamerika, det kommer från Asien och det kommer från Afrika. Totalt innefattar det 50 länder. Så det är inte speciellt spårbart med andra ord. Och det är ju Okej, så det är mer spårbart. Har ni själva varit iväg på någon sån här kafferesa där ni har fått sett de här plantagen, eller hur den här kedjan går till? Vi är faktiskt erbjudna att åka med vår leverantör nu när det lugnar ner sig, det här med coronan som pågår nu. Så det ska bli väldigt roligt att åka. Så får vi se vart man hamnar, om det blir Sydamerika eller om det blir Afrika. Det låter galet spännande. Om du har en plats över så hakar jag gärna på faktiskt. Jag tycker det låter jättespännande. Mm. Om vi då förflyttar oss ifrån själva kaffeleverantörsbiten och där det odlas, alltså just den här odlingsbiten och vart det kommer från, tycker jag är jättefascinerande. Men om vi går då till mig till exempel, som är en, jag dricker mycket kaffe men jag är en medelmåttig vetare av kaffe, jag slänger på pannan och liksom trycker på knappen och tycker mig göra ibland godare kaffe än andra gånger, och jag resonerar väl lite grann så jag hade i lite för mycket pulver den här gången, eller man funderar, ska jag avkarka kaffebryggaren, eller hur gör jag gott kaffe hemma? Jag tycker vi börjar med att smaka på kaffe som det ska smaka först innan vi pratar vidare, för här kommer ju faktiskt Dan med lite kaffe. Fantastiskt, då måste jag ställa fråga nummer ett. Varför dricker vi ur? Ja, kolla, nu ringer min telefon också. Vad spännande. Den som inte kunde ringa. Ja, men så är tekniken, den är så. Härligt. Tillbaka till det vi pratade om. Varför vi dricker kaffe ur vinglas? Kaffe är ju... Vad är kaffe från början, vet du det? Det är en böna. Ja. Först och främst så är det ju ett träd som man... Många tror ofta att det är buskar, men det är för träden klipper man ner för att se ut som buskar. Och där växer kaffeblommorna som sen blir bär. Och... Det är där det intressanta kommer. Har du någonsin smakat ett bär som smakar som ett mörkrostat och starkt kaffe? Jag har faktiskt tuggat på ett kaffebär, är det så man säger. Och det var inte så gott. Nej. Nej.
Nej, men en annan får ju bara intrycket att det är en kaffebönna. Det är liksom that's it. Ja. Och sen så tänkte jag vid ett tillfälle faktiskt, jag är lite lyxigare, jag köper en kaffebryggare som har en kaffekvarn, så jag malde, men jag vet inte riktigt om jag har varit så mycket mer nöjd med det, men jag kanske gjorde något fel även där. Men aromer och smaker, kaffe. Det är det. Det som det min fråga var ju, om du har smakat bär som smakar som ett mörkt, riktigt starkt kaffe, det har du förmodligen inte. Nej. Och då är ju frågan, om kaffe är ett bär, ska det smaka som ett starkt mörkrostat kaffe då? Nej, det kan jag väl hålla med om. Det blir ju lite tokigt. Det blir ju som att bränna potatisen. Nu säger jag ska. Man ska dricka kaffe på det sättet man tycker det är gott. Men om man vill få fram den riktiga smaken, då ska man rosta kaffet ljust, som vi har gjort i det här fallet. Det ser ut... Ja, det är verkligen ljust. Det är verkligen ljust. Och sen är det... bryggt i en så kallad handbryggning, och det är också för att verkligen få fram de fina tonerna. Vad är en handbryggning? En V60. Dan kommer faktiskt komma med en sån, så vi ska visa den hur den ser ut. Här. Det är inte någon vanlig sån här. Det är inte en 500 kronors kaffebryggare från valt supermarket, vill jag på säga. Det som är det roliga med... Jag gillar att du kommer in på det här med priser. Ja, men du vet ju själv. Jag vet inte hur många gånger jag liksom lyckas bytt kaffebryggare. Mm. Mitt kaffe hemma blir varken bättre eller sämre. Mm. Det är fortfarande samma. Det intressanta är att det är väldigt många människor som investerar väldigt mycket pengar i att köpa dyra kaffemaskiner. De har espressomaskiner hemma och väldigt många olika sorters bra maskiner. Men... egentligen behöver man inte lägga så mycket pengar för att göra bra kaffe. Här har vi en så kallad V60. Sån här får man loss för en 300-400 kronor. Och den är fantastisk när du ska göra ljusrostat kaffe bland annat. Sen så har vi de här traditionella presskannorna som man köper för en 100-lapp. Som också är väldigt bra. Men ja, ni säljer ju även kaffe. Men då har ni malt kaffe, så ni säljer inte hela bönor eller... Vi säljer hela bönor, men vi maler även åt kunden om de vill ha det. Okay. Ja. Men om vi ska ta och smaka på kaffet. Vi tittar på det först och ser att det är väldigt ljust. Det är väldigt, väldigt ljust. Vi luktar på det. Det är en ganska lätt doft, eller hur? Ja, jämfört med det som jag hade i min termos i morse, så är det en väldigt skillnad. Kommer du ihåg när du var liten och åt soppa hemma? Ja, jo. Du fick inte sörpla då? Nej. När man dricker kaffe så får man gärna sörpla, så det kommer in lite syre så vi får fram smakerna. Nu så länge sedan jag sörplar, så jag är liksom lite osäker till hur man gör. Det känns mer som en vinprovning. Liksom. Som du känner så är det lätt. Det påminner ganska mycket om te, men det har en tydlig smak. En tydlig smak av kaffe skulle jag vilja säga. Ja. Men väldigt mycket, mycket lättare. Ja. Och vi jobbar ju givetvis med att rosta kaffe även mörkt, för det är ju det man säljer mest. Men vi vill alltid att de som kommer hit ska prova att dricka kaffe så här, för att det är många som fastnar för det och fattar tycke för just det här. Jag har druckit ljusrostat, alltså så här, malt och ljusrostat kaffe en gång tidigare. Men den här gången så upplevde jag det som det smakar mycket, mycket mer kaffe än vad jag gjorde. Då sörplade jag inte, jag drack jag, om jag inte missminner, min pappmugg. Mm. Och det var liksom den vanliga så här, jag har 5 minuter på mig och sen hystar man i sig det där. Men det här var ju en helt annan grej nu faktiskt. Ja. Mycket av att dricka kaffe, det är precis du pratade om vin tidigare. Det är ju, när man går på en vinprov, då får man ju väldigt mycket information. Det här ska du känna, så här ska det smaka. Och det är lite samma sak, när man ska gå ut och dricka kaffe så ska man försöka gå till någon som har lite intresse för det, som vill förklara det, för det ska ju vara en upplevelse. Vad tycker du då, utan att nämna någon specifik? Men vi har ju en kaffe, jag vet inte, den kanske håller på att dala ut lite, men en kaffetrend. Det poppade upp kaféer överallt, framförallt stora kedjor, och det är allt ifrån latte till, jag kan inte ens namnen på alla de där. Om man fikar på det sättet, är det liksom, är det inom situationstecken rätt sätt, eller blir det liksom också den här stormarknadskaffen? Du liksom, de har fina flådiga maskiner från Italien verkar det som, och det görs olika av de grejer. Men
är det kaffekultur på sättet som vi pratar om här med kaffe och rosta bönor och det är liksom, man bryr sig om hela leveranskedjan och... Många kaféer, eller många ska jag inte säga, men några köper speciellt i kaffe, men jag upplever ju att de absolut flesta jobbar ju med vanligt kaffe. Och fokuset ligger inte alltid på kaffet utan att det är mycket på fikabröden, vilket också är trevligt. Naturligtvis. Men vi har ju en, jag tycker vi har en väldigt bra kafékultur i Sverige, att vi går ut, vi träffas och vi fikar en hel del. Då, vi för att bara slänga in en helt annan fråga i den här diskussionen. Det är ju de tider där med corona och social distansering och alltihopa. Märks det i kafékulturen, om vi säger så, på platsfikat för er del? Eller om du har sett det, jag menar, du har säkert ett nätverk av andra kafferosterier, andra kaféer, leverantörer, så märks det så? Alltså generellt så har det ju handeln, det har ju minskat. Om man kollar köpcentrum så tappar man uppemot 80% av besökarna, så det är klart det märks här. Ja. Men då har ni kör även ut kaffe? Fördelen för oss har ju varit att jag hade förmånen för ett tag sedan att vara på en väldigt bra föreläsning av en kvinna som driver ett av Sveriges lyxigaste hotell och en av de absolut bästa krogarna. Och hon lärde mig så fantastiskt bra sak där. Hon sa att skillnaden mellan en Michelin-restaurang och en, säg en vanlig korvkiosk, oftast är att det är serviceögonblicken däremellan. Ja. Hur man tar hand om människorna och ser till att de trivs på plats och man får lära känna dem. Och det har hjälpt oss väldigt mycket, speciellt i den här krisen. För vi har verkligen försökt ge så bra service som möjligt för hela tiden. Och nu märker man att våra kunder plockar hit mer folk, för de vet att det är kris. Ja. Och framförallt beställer kaffe hem på hemkörning också. Ja, det är fantastiskt att det faktiskt går att lösa som det gör. Mm. Om jag som är en kaffeanalfabet i det stora hela. Så jag älskar kaffe. Jag kan gå dagar och bara dricka kaffe. Sen om det är så nyttigt eller inte vet jag inte. Men om jag skulle vrida det till Studieförbundet Vuxenskola eller Folkbildning eller vilket studieförbund som helst. Mm. Om det finns ju en uppsjö av vinprovningar, vinkurser, whiskyklubbar och så vidare. Där man träffas, man lär sig, man provar olika sorter. Om jag så åt dig, jag vill att du driver jag vill att du kör en studiecirkel i kaffe. Mm. Ett x antal gånger, 3-4 gånger säger vi. Vad skulle man liksom gå igenom på en sån studiecirkel? Säg att den sammanlagt ligger på 10-12 timmar, ett antal träffar. Vad skulle en kaffeanalfabet som jag själv, eller en människa som tycker sig kunna kaffe och dricker mycket kaffe, vad skulle du plocka in i en sån utbildning, en sån cirkel, för att få, man går därifrån att vara den som dricker det svarta bäska kaffet på morgon till att vara en kaffekonnässör på slutet? Nej, men det vi märker som gör att vi växer och folk blir mer intresserade av kaffe, det är just kunskap, och därför gillar jag konceptet med studiecirklar. Vi kör själv såna här också, inte 12 timmar då, men 2 timmar åt gången. Och det jag tror är väldigt viktigt är att människor ska få veta vad kaffe är först och främst, hur det odlas, hur man tar hand om kaffet sen, och sen hur det rostas. Mm. Och sen just när man ska dricka kaffet, hur det, vad det ska smaka innan man ens har tagit det i munnen och hur kaffet smakar på olika sätt. För man kan ju rosta det ljust, mellan, mörkt. Och sen tycker jag framförallt det viktigaste är hur man ska göra kaffet bra hemma. För att komma till någon som är proffs som gör ett bra kaffe, ja, men det är ju en sak. Mm. Men du vill ju gärna kunna göra det själv hemma på söndag morgon. Helst, och det leder oss ju tillbaka till de här, vad kallar du den för? S60? Det här är en V60. V60, vet du, jag blandar ihop den med en Volvo där. Ja, det är många. Ja. Men det kanske vi får beskrivet lite senare, hur det är man liksom, hur gör jag det? Ja. Nu, hur ska jag göra nu på söndag morgon för att faktiskt göra ett kaffe som är utöver liksom lite top notch sådär? Vi får nog ta och brygga en sån sen efter vi har rostat. Det tycker jag. Men det jag vill säga åt alla, det är att fokusera på att hålla det enkelt. Det behöver inte vara så dyrt att göra bra kaffe hemma. Vi har jättemånga kunder som... För en gångs skull, Peter, ska inte hänga... Nu sa jag Peter. Ska inte hänga ut. Det är en kund jag hänger ut som exempel. Ja, du får leva med det, Peter. Det får du med Peter. För han har alltid han har de absolut bästa grejerna. Och det är väldigt roligt också. Men som gemene man så tycker jag att man ska
se till att ha en bra presskanna hemma. Man ska ha en sån här V60. Man ska se till att ha bra kaffe framförallt. Det låter enkelt, så vi får väl se. Jag hoppas ju kunna utveckla mitt eget kaffekokande, om jag får säga så, genom att bara lära mig mer. Sen är det lätt hänt att man, i alla fall jag, ska väl inte dra alla över en kaffe, men att man förfaller ner i det här. Det ska gå snabbt, man vill ha kaffet på morgonen. Det är till och med så jag laddar kaffebryggan på kvällen innan, bara för att jag ska hinna med. Men lite extra lyx så här en söndag morgon, det är ju inte helt fel. Men egentligen så är det ju det du säger, man faller tillbaka till gamla mönster, och det är ju så att det ska vara enkelt och bekvämt att dricka kaffe. Och många har ju bryggare hemma, alltså bryggmaskiner, och det är ju det vanligaste. Och det är ju små saker som gör skillnad där. Egentligen det man ska helst tänka på är att man ska ha en kaffekvarn hemma så man maler bönorna själv. För så fort du maler kaffe så börjar det utsöndra smaker, och det tappar uppemot 50% av smakerna ganska omgående. Så egentligen första tipset är ju att se till att ha en kaffekvarn hemma och mal bara så mycket kaffe som du ska använda för tillfället. Och därefter så lägger du in kaffebönorna i, du förvarar det välförslutet och lägger in det i skåpet, svalt och mörkt. Och kaffemaskiner, se alltid till att ha dem rena och fräscha. Det är precis som glasen du dricker i, de ska inte vara smutsiga, och det är samma sak med maskinen. Vi hade faktiskt hemma en sån maskin. Nu var den kombinerad, det var kaffekvarn och det var bryggare i ett. Det tyckte jag var fantastiskt. Jag tyckte då att jag upplevde ett bättre kaffe. Det höll i sig tills den dagen kvarnen la av faktiskt. Den höll väl något år eller ett och ett halvt kanske. Sen försvann det där bort och vi skaffade en vanlig lite mindre kaffekvarn. Men det, då rann det ut i sanden och återförde man tillbaka de här. Så vi kallar det för gamla vanor. Att, ja, men där, vakuumförpackade kaffet i med några skopor. Man mäter inte av tillräckligt. Sen har jag hört någonting om temperatur på vattnet. Kaffebruk, eller det ska komma upp i en viss temperatur och så vidare. Men vad gäller när det kommer till det? Det är ungefär 93-96 grader brygger vi. Okej, okay. Ja, det är någonstans där jag har hört 90 grader. Att det ska vara liksom. Annars kan du inte dricka kaffe eller brygga kaffe. Det blir inget bra och så vidare. Jaha, vad tror vi? Kan man se hur det fungerar med? Ja, nej, men vi skulle ropa hit Dan som faktiskt är experten på att rosta kaffe. Ja. Ja, ni är två bröder som äger och driver och har grundat det här hela kafferosteriet, stämmer det? Det stämmer bra. Mm. Precis så är det. Ja, det är. Och ja, det är Dan som ser till att det faktiskt fungerar. Han som förädlar produkten. Ja. Man kan berätta lite före Dan kommer att det är Dan som han kollar upp vilka sorters kaffe vi vill ha in. Vi kollar efter lite olika smakprofiler. Jag gillar väldigt fruktiga kaffen, och det bästa kaffet jag drack förra året var från Colombia som hade smakprofil av bland annat jordgubb och cola. Och lite så jobbar vi. Vi vill ha lite kaffe som är chokladiga och några som har lite mer fruktig smak. Men du känner den där skillnaden omgående. Jag är väl inte tillräckligt mycket konnässör kanske, men om man då tar kaffe eller just det där, den här var choklad, det, man känner en skillnad absolut, men just att hitta de här tonerna av jordgubb eller choklad eller kräver det övning, eller är det bara det att man är smakanalfabet? Det är som allt annat, man blir bra på det man tränar på. Och ska man bli bra på att dricka kaffe eller känna smaker, så tror jag generellt att man ska äta mycket frukt och sånt som man kan relatera till. Till exempel om du har ett kaffe som ska smaka mycket citrus, då förutsätter du att du har ätit smakar en citron någon gång för att kunna relatera. Ja, precis. Så jobbar vi mycket att öva på att känna smak. När ni köper, nu hade ni en stor leverantör eller en leverantör som ni var väldigt trygga med och så vidare. Men förekommer det kaffemässor? Det finns ju vinmässor, whiskymässor, alltså det finns ju mässor i allt. Finns det även träffar där liksom kafferosterin träffas och diskuterar bönor och liksom? Ja, vi hade ju nu nu på onsdag skulle faktiskt Dan åka till Norge till Nordic Approach högkvarter och smaka 200 sorters olika kaffe för vårt nästa stora inköp, men det vart ju inställt på grund av coronan då. 200 sorter? Ja, de skulle jobba i 2 dagar på att dricka det, så att smaka av det. Jag blir imponerad när man säger 200 sorter. Jag kan tänka mig efter tredje, då börjar det bli så här, det smakar kaffe där. Eller det måste ju bli en väldig. Just när man är och smakar av kaffe så, då gör man så kallade koppningar. Då har man en sked som man surplar och sen spottar man ut det.
Skulle man dricka 200 sådana här? Ja, nej, det förstår jag att man inte kan. Men just att man efter, jag säger, du kör mellan 8 och lunch och sen går du på det där efter lunch och ska fortsätta med 40 nya sorter att det till slut blir en. Ja, det blir övermäktigt att någonstans, kaffesort nummer 39, 40, 41 där börjar man bli lite osäker på vad smakar det här egentligen? Eller känner jag av det jag drack före eller smakade före lunch eller hur det är? Mm. Nej, det är ju jättespännande. 200 sorter, det är ju helt galet. Ja, nej, det är väldigt mycket kaffe. Mm. Nämn, du sa ni har studiecirklar här i kaffe. Ja, men vi kör faktiskt något som varannan onsdag som heter Hälla kaffesällskap. Ja, ah, okej. Okay. Då är vi ett gäng som träffas och vi dricker ett kaffe varje gång. Och som jag nämnde tidigare, i vår bransch när vi träffas och dricker kaffe så är det så kallad koppningar, man sörplar med sked. Men det gör vi inte på våra träffar, utan då dricker vi ett kaffe på flera olika sätt istället. Och okay. Varför vi gör det så, det är för att vi ska hjälpa folk att hitta sätt att dricka det kaffet på ett bra sätt hemma. Fantastiskt, spännande. Så då utbildar vi lite grann vad kaffet ska smaka, hur det är odlat och ger väldigt mycket bakgrundsinformation. Och sen är det öppet för diskussion. Det är en studiecirkel i sin rätta form. Jag förstår inte varför vi inte samarbetar. Ja, det måste vi nog börja göra. Det måste vi nästan titta upp. Det kan vi väl titta på tillsammans, tycker jag. Det här är ju en fantastisk tillfälle att folkbilda. Det gör ju ni redan, men vi gör det i samarbete med er och ni med oss. Det tror jag kan bli fantastiskt. Vi har nog väldigt många där ute i våra led som skulle tycka det var fantastiskt med just kaffekunskap. Inte bara läsa i någon bok eller googla eller titta på YouTube eller någonting, utan faktiskt komma till er och få höra av proffs och lära sig och bygga hela vägen från, som du sa, kaffebönans historia till att det faktiskt smakar av. Det är jätteintressant, det tycker jag vi pratar mer om sen. Ja, det ska vi göra. Här, jag måste släcka törsten. Jag får säga. Nu ser jag att Dan är på väg in här med lite kaffe som han har gjort i en presskanna. Oh. Så jag tänkte att vi kanske byter plats, Dan, så får du prata lite rostning här samtidigt. Det här blir otroligt spännande. Det här var fascinerande gott. Ja. Vi gör väl så att jag flyttar bara på mig, så får du och Dan. Nu ska vi se vad som händer här, Bir. Jag tar det här kaffet. Jag tror jag gör så här att vi gör det på traditionellt sån här hockeymaner som man gör. Man liksom sträcker sig över sargen och säger: hur känns det? Mycket bra fråga. Jaha, Dan Jochtet. Bror och också medgrundare. Men som bror din sa här, det är du som sköter kafferosteriet och i stora delar även beställning av vilka kaffesorter och kaffebönor eller de här grejerna. Hur byggdes ditt kaffeintresse upp? Var det på samma vis? Var det liksom samtidigt som ni kom på att nej, men det är det här vi ska göra? Nej, men det är ju samma vis eftersom vi var ju båda på samma ställe. Men sen var det också att när vi var där och gjorde kaffet, jag fick, men det är ett kaffe som heter Tiziano från Café Bristot som har en jättefin espressoblandning från Brasilien och Colombia, och det var den bästa espresso jag druckit i mitt liv just då. Och det var då verkligen jag kände att jag vill jobba med gott kaffe. Verkligen känna. Du ska få micken då, nu kommer jag stå mitt i sändningen. Mitt uppe. Det här är ju liksom en av de här spännande aspekterna med att Studieförbundet Vuxenskolan lämnade våra egna lokaler för en helt annan lokal. Då inträffar såna här tekniska historier. Men vi tar det från där vi är, helt enkelt. Det får ni leva med. Vi kallar det för folkbildning när vi lär oss. Så att ja, det är fantastiskt. Perfekt. Nu frågar jag Paolo som är med mig och står bakom där. Låter det bra? Halli, hallå. Det funkar. Härligt. Det är liksom, vi är nybörjare på att vara ute och fara. Vi får nog jobba på det också, men det blir nog bra. Men du sa en jätteintressant sak. Nu har vi diskuterat kaffe, vi har diskuterat kaffe. Nu sa du den bästa kopp cappuccino. Nej, espresso. Espresso sa du, förlåt mig, det var jag som hade fel. Vad är då skillnaden på espresso och kaffe helt plötsligt? Espresso är ju, det är ett annat bryggsätt, och då har man ju en maskin där man brygger under tryck. Okay. Så då har man ett 9 bars tryck som man mäter i, och det är egentligen man pressar genom vattnet genom kaffet. Och då måste man mala kaffet väldigt, väldigt fint för att den ska utvinna tillräckligt med smaker.
Okej. Okay. Så egentligen är det är bryggsättet och mängden malning som, och sen att det bryggs under tryck med andra. Men precis, det är egentligen det som är den stora faktorn i det. Det är väl det som man ibland då, om jag på vissa ställen i världen, när man beställer en kaffe så får man just en espresso. Vill man ha svart kaffe får man beställa en americano. Stämmer det generellt sett? Det har väl, som du säger, americano, det brukar skämta lite att det är amerikanerna som späder ut allt med vatten. Så det är vad en americano är, dubbel espresso med extra varmt vatten. Det är som en Budweiser alltså i ölets värld. Nu ska jag inte säga det, det var ett skämt som jag har hört från Monty Python, så ni får ta det för vad det är. Ja, men nu då, om från att du, någonting som för mig är så här vansinnigt vackert, det är ju såna här, det är de här kaffesäckarna, jutesäckar, tryck ifrån Brasilien och allt vad det är för, alltså det för mig är, jag kom helt plötsligt att tänka på, jag gick i sjunde eller åttonde klass, jag hade prao på ett åkeri. Tre dagar på veckan var jag upp till Stockholm, till Frihamnen i Stockholm, och vi hämtade ju såna här kaffesäckar och körde till, om det nu var Luxor vid det tillfället. Men just de här jutesäckarna med de här trycken, det får en viss, så att det är spännande. Men, och det är fullt med sånt här alltså. Små gröna bönor. Det är kaffe, kanske inte ursprungligen, men ursprungligen är det ju ett bär, ett rött fint bär, men inuti finns ju de här fina bönorna som vi sen rostar och brygger och däcker. Skiljer utseendet någonting ifrån, beroende på var i världen du är? Det förstår att det börjar göra lite grann, men jag tänker på färg och storlek och form. Och... Det är precis som det, alltså, kaffe är precis som vi människor, kommer i alla möjliga olika former och färger. Mm. Okay. Och sen är det lite olika hur man processar kaffet också. Du kanske tycker att den här ser ju väldigt, nästan lite grön, men har en gulaktig hinna. Och sen kan vi kolla på nästa kaffe som är ännu mörkgrönare. Det är ju som Indonesien och så har vi Afrika liksom. Ja. Det spelar roll, och sen även att man, om man tvättar kaffet eller man processar det naturligt. Det är, allt vad man gör. Tvättar eller processar naturligt? Vad menas när vi säger tvätta? Jag förstår att man sköljer av det i vatten eller spolar av det. Men är det två olika kaffekaraktärer helt och hållet? Precis. Alltså, om vi processar det naturliga vägen, att vi låter hela bäret vara kvar när vi torkar kaffet, då kommer ju, om vi säger det, söta i själva bäret torka in i den här fina bönan, och det kommer ju påverka sen när vi rostar kaffet så att den får en väldigt sötare eller fylligare smak. Men däremot om vi tvättar bort allting med hjälp av vatten, tar bort skalet och får bort allt fruktkött och sen torkar kaffet, då får vi istället mycket renare, nästan elegantare kaffe. Alltså man har lättare att tydliggöra vad det smakar. Det är ju helt klart en vetenskap. Långt utöver det där med att trycka på kaffebryggaren på söndag morgon. Det märker man ju helt klart. Alltså det är sånt, nu när jag sitter och tittar ner de här två skålarna, och det är en sån tydlig skillnad i framförallt färgen. Det är jätteskillnad på dem. Det är jättespännande. Om du själv fick välja ett kaffe, vad är det du gör? Alltså, vilken böna tar du? Varför tar du den? Det var en jäkligt bra fråga. Det kanske beror på vilken dag på veckan det är liksom. Det är ju lite det som du fick dricka först där i vinglaset. Mm. Det var ju väldigt lätt och lent och hade så här fina smaker. Och det du dricker i koppen här är ju något lite fylligare, nästan karamellaktiga toner. Och den kanske passar bättre, om vi säger, på morgonkvisten. Eller att du har käkat middag eller lunch och vill bara ha en kopp kaffe. Det här var ju mer kopp kaffe. Ja. Vad man är van. Fortfarande betydligt bättre än den koppen kaffe jag själv brygger, vad vill jag säga. men ändå betydligt mer vad jag skulle relatera till kaffe än det där. Jo, och det är det som är så roligt, att det här är ju egentligen vad kaffe är. Hur många dricker kaffe sådär? Hur många av era kunder eller generellt sett vänner, bekanta som du känner säger det är så här kaffe ska drickas? Fler och fler. Det är så? Ja, men när man väl får prova och man tycker men det är klart kaffe ska smaka så här. Då blir man ju så här, men då ska jag testa att göra det hemma också. Det där alltså, det är klart att det går, men hur brygger du det kaffet hemma? Antingen i en sån här V60, men jag kan, alltså,
du kan göra en vanlig kaffebryggare också. Det är bara att du får räkna med att den kommer aldrig smaka likadant som om du gör någonting för hand. Nej. För allt du gör för hand brukar ju oftast bli bättre. För skulle någon fråga mig hur gör det där hemma, då hade jag måttat upp 4 koppar vatten och 2 skopor kaffe på sin höjd. Sen sagt, här har du kaffe, men det hade ju bara blivit alltså kaffeblask om vi säger så istället. Men ja, det är ju jättespännande. Men du, det här, de som går era studiecirklar här de här dagarna, får de vara med och titta när ni mal och liksom, är det från... Ja, alltså, vill man se hur man rostar, då visar vi hur man rostar. Ja. Och så berättar vi även vad som händer och sen... Det bästa jag vet är att få stå och prata kaffe. Så det är så här, har man en fråga, du kommer vara kvar här för länge mest troligen. Ja, men det är ju fantastiskt. Jag ser redan framför mig hur SV och Hella Kafferosteri kör studiecirklar. Det borde vi kunna göra. Det tycker jag låter som en fantastisk idé. Vad säger du, Paolo, som sitter där bakom kameran och dricker kaffe? Kanonbra kaffe. Han har hörlurar i. Han sitter och lyssnar på YouTube just nu. Nej, jag vet inte. Oh. Ja. Vill du att vi ska rosta lite? Ja, vad tycker Paolo, har vi liksom någon fråga kring kaffe över hur? Det är ju liksom intressant att höra. Säljer ni även te? Nej, alltså på kopp ja, men inte te i lösvikt, nej. Mm. Är det någonting, alltså te är väl en, det är ju en helt annan vetenskap med te, men det är ingenting som har slagit er att men vi ska utvidga det här med te och så vidare. Tanken har väl slagit oss, men samtidigt som du säger, det är en helt annan vetenskap och ska man, vill man göra någonting vill man ju jättegärna kanske göra det fullt ut också, och det kanske man inte riktigt har tiden för just nu. Nej, men framtiden det, kanske, ja. Förhoppningsvis. Vad spännande, det här, jag ser liksom kaffebönor, jag har en känsla av att det kommer att låta här, stämmer det? Det kommer låta lite grann, ja. Men ska vi rosta samtidigt och försöka prata, eller ska vi prata först och sen bara rosta? Det bestäm, du kan ju processen. Hur lång är processen? Beskriv vad som händer. Vad vi kommer göra egentligen är att ta grönkaffe. Så kommer vi sätta ner i det här fina röret här. Och sen kommer vi med hjälp av maskinen då blåsa varm luft och rosta den bara med hjälp av luft. Så ingen gas, ingenting, utan egentligen bara luft vi blåser igenom. Traditionellt har man ju använt stora trumrostar som drivs av gas, och då har man ju brännare istället. Här har vi egentligen en hel varmluftsrost som drivs på el. Så det är bara ett insug, suger in luft, omvandlar det till värme och så rostar vi kaffebönor. Om man nu skulle åka till ett valfritt kafferoster i modell jättestort. Mm. Hur nu förstår jag att det är skillnad i antal anställda och maskiner, men vad är skillnaden mot deras sätt att hantera kaffe? Är det inte varmluft då, utan då kör de på har, med? Oftast har man kanske en gasbrännare, en trumrost som drivs med gas. Okay. Och då har man brännare som den åker, som är, och så är det en stor tombolo egentligen som värmer upp den här trumman där inuti som snurrar runt. Men som du säger, det är modell större. Vi har en 2,4 kilos rost medans de kan ha en 25 kilos, 50 kilos, 100 kilos. Alltså rosten blir större och större. Och större. Ja, men sättet de gör med gas och det här tombola-varianten eller snurra, påverkar det slutresultatet i smak? Jag upplever att när vi rostar något kaffe som är mer åt mörkare hållet med hjälp av bara luft, att vi inte kan få de här samma rosttonerna i kaffet. Att den blir snällare, att den inte får den här rivigheten. Okay. Men då har någon, jag kan inte komma ihåg men det, exakt, men jag har hört att ju mer rostat det är, ju sämre kaffe är det egentligen. Eller, sen ska ju som sagt, som vi har sagt, att alla dricker ju det kaffet man själv vill naturligtvis. Men att rosta kaffet maximalt, det är egentligen att ta bort den naturliga aromerna och smakämnena och hela den biten. Du tar bort kaffet mer, det är mer rosttonerna du känner. Ju hårdare vi rostar, som du säger, ju mer rost, alltså mer av processen tar ju smak av kaffe. Om vi jämför med en köttbit, oftast när du käkar en god köttbit vill du ha den kanske medium rare. Ja. Samma med kaffe, du vill ju ha den lite ljusare rostad som du drack i glaset här. För där smakar ju kaffet som mest.
Annars smakar de oftast ganska lika, det är mörka toner och... Man kan alltså jämföra mörkrostat, extremt mörkrostat kaffe med en köttbit som brukar ligga på min grill på lördagar eller söndagar, för jag är inte någon fena på att grilla. Men det kan jag tala om samtidigt att det är bara några dagar bort, då ska vi vara på Stora Ekeby och där ska vi faktiskt få lära oss att grilla. Så att du kan ju tänka, kanske både stoppa korv och lära oss att grilla, vad vet jag. Det kommer bli spännande i alla fall. Så glöm inte bort att följa oss på Facebook och gilla sidan, för då kommer ni få en liten indikation på när det är dags att åka till Stora Ekeby gård för grillutbildning, grillkurs eller lite grillinformation vad man nu. Och kött överlag skulle jag vilja säga. Yes, vi kör, eller vad säger du Paolo? Nu ska det bli spännande. Vi har ingen aning om hur det här kommer att låta. Jag tar lite kaffe under tiden. Ja. Gör det. Det är bra kaffe det här alltså. Riktigt bra. Här är ju... Jag vet inte hur mycket ni ser som Paolo, men det här är... Ta på lite ljus. Det är ju tur samtidigt att man inte behöver göra det här hemma varje söndag morgon, att man behöver börja med den processen. Du kan ju göra det, rosta i ugnen. Ja, den biten står jag över. Inte då. Ska vi se, bara tömma den här. Skulle igång den där. Oj! Det var det som värsta popcornmaskinen. Det är en bra popcornmaskin. Men vilken böna är det som är i maskinen nu? Varifrån kommer den? Nu har vi ett etiopiskt kaffe från Nensebro, West Arsi. Växer på 1900 meter över havet. Det är ett samlingskaffe för ungefär 700-800 små odlare. De äger ungefär mindre än en hektar mark. En hektar mark. Och på den här hektaren så har de ungefär 1000-1500 kaffeplantor eller träd. Och ett träd genererar ungefär 100-200-300 gram råkaffe. Hörs det någonting? Det lägger nu får jag instruktioner om att hålla så här. Jag kommer lite mer hitåt, ja, jag också. Vi gör så här. Det är som sagt, trial and error. Det gillar vi. Ja. Men det växer då på 1900 och det är 700-800 bönder som är med och bidrar till det här kaffet. De här tar sina kaffebär när de plockar dem, när de är mogna för hand, så tar de den till en tvättstation där man sen processar allt kaffe. Det är inte samma sak som du sa här och tvätta det här sen, utan det är alltså processningen som de gör på den här tvättstationen då, som de gör, det är att de tvättar bort allt fruktkött med hjälp av vatten. Okay. För att kaffe ska bli ganska rent och fint och ha en väldigt elegant smak i sig. Det där är ju någonting, då återknyter lite grann till den här Simon Reeve som jag brukar titta på när jag har chansen. En engelsk journalist som då åkte genom världen på The Coffee Trail som han kallade det. Jag tror han var både i Sydamerika, han var i Afrika. Jag tror till och med han var i Vietnam och for där nere i Asien någonstans. Men de här, där ni nu köper det här high class kaffet, där vet man också att det är de här bönderna som jobbar med det här, det är liksom fair trade på sitt riktiga sätt. Alltså man vet att de här får betalt. Och, ja. För det är väl en sån sak som i både tevärlden och kaffevärlden kanske är... Det finns ju olika märkningar som vi diskuterade tidigare. Sen vad de innebär i praktiken kanske man behöver undersöka, men här vet ni att det är liksom här. Att det är många av de här märkningarna är ju jättebra, men det får ju inte sluta där. För att det är en bra början, priset de får, men de kan alltid få mer. Ja. Och när de får mer, man vet ju själv, får man mer pengar så brukar man oftast göra ett bättre arbete. Så är det. Och jag noterade i en av de där dokumentäravsnitten om kaffe, så var det... Där var det så att det gick tillbaka pengar till de här byarna för framförallt skolverksamhet. Och det är väl fantastiskt. Alltså jag är ju beredd att betala extra pengar för ett sånt kaffe om jag vet att jag vet att de här pengarna går tillbaka till
framförallt och skolverksamhet för barn och unga och även för äldre som kanske är analfabeter och så vidare. Men det känns ju skönt att veta i ett sånt här fall att det är så. Och sen berättade din bror att ni hade fått en inbjudan att åka med leverantören till något av länderna. Det måste, om du fick välja, du hamnade i Asien, du hamnade i Afrika eller du hamnade i Sydamerika. Vart vill du helst åka och följa kaffebrännans liksom, liv till att den hamnar här och ser? Kanske måste jag säga Etiopien först, för det är ändå kaffets hemland. Så vi börjar i Etiopien och sen får det bli alla andra länder. Är Etiopien kaffets hemland? Jajamän. Det råder inga... Ja, de säger det, legenderna säger det, så då vi kör på det. Då kör vi på det. Jajamän. Att det är så. Ja. Jag skulle ju, alltså rent spontant, fick jag välja själv så... Ja, jag kan nog inte ha det. Ja, Sydamerika låter som en, något som en trevligt ställe att börja någonstans. Olivia eller vart det nu kan vara. För att jag tror att det är jätteintressant. Mm. Den här processen då? Jajamän. Som du ser nu så har ju kaffebönan gått från varje gröna till... är ju egentligen gula, nästan lite småbruna. Ja, nu ser nästan ut som jordnötter som poppar omkring där inne. Precis, och det är egentligen nu du ser den kemiska reaktionen Maillard reaction. Det är det vi skapar, när man tillsätter värme med någonting. Det är det den kemiska beteckningen, Maillard reaction. Kolhydrater och aminosyror börjar krocka med varandra. Och då börjar egentligen allt det här fina i kaffet komma fram. Den börjar ändra doft, den börjar ändra färg på utseendet, sockerarter, fetter, oljor, det kommer fram. Och det är det som gör att det smakar så jävla gott också. Alltså rent spontant, vad skulle hända om du, jag vet inte, vad tiden, 10-12 minuter en sån här? 10. Om nu du skulle säga, nej men jag vill bara köra 5 minuter. Mm. Är det något fel eller blir det bara en helt annan smak eller är det inte ens genomförbart? Alltså... kaffe är ju lite som med kärlek. Man får ju aldrig pressa fram det. Det måste ta sin tid. Det är bara vackert. Nej, men det är som vi säger. Vi vill ju att det ska ta en tid på sig. För vi vill försäkra oss om att alla kaffebönor går igenom samma process i samma tid. Så det får ju aldrig gå för snabbt. Men det får inte heller gå för långsamt. För går det för långsamt och kaffet bara, vi fortsätter att köra på i 30, 40, 50 minuter. Då kan det finnas risk att kaffet bakas eller det bakas och smakar papper. Okej. Okay. För det blir helt platt. Smakar ingenting. Ja, vad spännande. Ja. Det är spännande men det är inte så gott. Det är ju liksom en riktig maskin. Alltså det, bara den här tekniken bakom det här är ju fascinerande tycker jag. Jajamän. Nu börjar vi närma oss något som heter first crack. Och det är när kaffebönan för första gången öppna sig. Så då, det är lite som popcorn faktiskt. Så det är en stor popcornmaskin egentligen. Ja, ja. Så när kaffebönan öppnar sig, då egentligen den här reaktionen med alla socker och fäller kommer fram ordentligt och de vill man ta tillvara på. De vill vi liksom karamellisera in i kaffebönan så att de inte försvinner. Vi vill inte bränna bort dem för det är då kaffet smakar som mest. Och allt det sker här och nu, där. Precis, det är det. Man kommer se att det börjar flyga lite så här småskal. Och då är det egentligen att kaffebönan öppnar sig. Men då, om jag nu går till valfri affär och köper med ett paket kaffebönor. Den här processen, den är liksom gjord. För mig är det bara malningen som återstår och själva bryggprocessen. Precis, alltså om du vill så kan man ju... Det finns olika handlare som säljer råkaffe, alltså. Så om man vill rosta själv så är det alltid möjligt och man får ju köpa grönkaffe av oss också om man gillar att rosta kaffe själv, det är inga problem så. Det känns lite överkurs skulle jag säga. Men, vad du gör är att du tar en plåt, häller ut kaffebönorna på dem, sätter i ugnen på ungefär 210 grader och sen får du bara sitta där och hålla koll. Kanske vore liksom nästa söndagsnöje faktiskt. Nej, men det är ju spännande att man kan göra det. Precis. Finns det någon hållbarhetstid för kaffebön? Om jag nu köper en påse kaffebönor, inte markkaffe, men hur länge kan jag ha det stående? Kaffe om vi säger så här, det går ju som aldrig ut, den har ju som inget bäst för eller liksom så. Men om vi säger... färskhetsdatum så gillar jag att dricka kaffe mellan dag 4 efter rostning fram till dag 20. Där tycker jag att kaffe smakar som bäst. Men jag har, om vi säger så här, oändligt många påsar kaffe hemma i skåpet. Ja. Som har legat där några månader för länge.
och det är inget fel på dem. Nu kom jag på att jag blev nedskickad en fråga faktiskt ifrån min älskade fru. Ja. Vi var ju på en resa för ett år sedan, ett och ett halvt ungefär, något sånt, då vi bland annat besökte Jamaica. Och där köpte vi kaffe. Blue Mountain. Ja, precis. Jag har för mig att den hette så. Och det var plockat högt upp på bergen och det var... Grejen är den att vi fick aldrig till det där kaffe och smaka någonting. Alltså det smaka någonting. Men inte alls den där aha-upplevelsen som vi hade räknat med. Har vi gjort fel eller har vi helt enkelt blivit lurade av någon lokalhandlare som har stoppat jordnötter in på oss och satt på en etikett? Nej, alltså... Blue Mountain, det heter så. Jamaican Blue Mountain, det är ett känt kaffe. Alltså att det är väldigt exklusivt. Ska vi bara avsluta rostningen här också. Så det... Om vi säger så här. Jag skulle jättegärna, och hur mycket ni har kvar, och skulle jag jättegärna kunna köpa lite mängd och dricka det själv. För det... Vi får komma ihåg det, Sofia. Att vi ska åka förbi med ett paket Blue Mountain kaffe här. För vi har det, står i skåpet. Jag tror att vi... Jag undrar om det var så att vi malde en vända av det. Eller... Jag kommer inte riktigt ihåg det. Jag vet bara att vi... Ja. Vi var förvånade och tänkte att undrar vad det där var för någonting. Det smakade inte samma som det gjorde när ni var där kanske. Nej, så var det nog. Men det är ju så, den åldras ju lite och sen är det ju hur man förvarar det. Men det är jättesvårt att säga för mig som inte har sett hur de har rostat det här. Vi kommer helt enkelt förbi med det där paketet. Det tycker jag. Och nu ska vi släppa ut kaffet för det är klart. Åtta minuter, 34 sekunder och du har rykande färska. Färskan så här blir det inte om vi inte åker till Etiopien och plockar det. Och gör det på. Hur är det med det att då, överlag, de som då jobbar och med det här, dricker de kaffe själva? Jag tror nog att de allra flesta dricker kaffe, men om vi tänker de här länderna som odlar kaffe, att deras största export är ju kaffe. Ja. Så de dricker ju eller mellan varven inte sitt egna kaffe, utan de köper in billigare. Okay. Och det är ju för att ja, men de kan ju inte äta eller dricka upp deras sitt levebröd. Så det är ju förståeligt, men jag vet inte heller själv om man hade jobbat med det här. Hade man velat dricka varje dag, eller göra varje dag också. Det här, är det liksom ätbart, eller vad säger man? Det här går att käka. Råkaffe brukar jag inte rekommendera att äta. För det är ju rått. Och sen det kommer ju från olika delar av världen med andra levnadsstandarder. Så visst, man kan trycka i sig en eller två bönor, men man behöver inte sitta och... Nej, men det är inte giftigt på något vis, utan det är... Nej, men det är samma sak. Nu när vi har rostat kaffe, då har det ju varit uppe i... Vi har blåst ungefär 245 graders värme, så den har ju bränt bort egentligen alla bakterier. Så det är ingen fara på det sättet. Så det är inga problem, det är bara att äta på. Det brukar jag också göra. Jag måste nästan prova. Ska vi prova, Paolo? Ska vi prova en kaffebönna? Doppa de här i choklad. Det är, ja. Det är grejer. Det här är faktiskt... Det var gott. Inte de där. Inte de alltså. Inte de, okej. Ja, verkligen. Mm. Lite eftermiddagssnack sådär. Det är lite pigg också på det. Ja, riktigt gott. Ja, tyckte jag med. Jajamän. Vad spännande. Men svårare än så är det inte att rosta kaffe. Och nu är det här klart för er att paketera egentligen? Och... Jo, alltså det vi brukar göra är att låta den kyla ner i ungefär 5-10 minuter och sen packa dem i påsar. Och, eller det vi ska använda i kaféet. Men som jag sa att kaffe är som bäst mellan 4 och 20 dagar efter rostning. Så om vi ska dricka det här, vi kan ju göra det nu, men det kommer vara ganska livligt och ha mycket syra i sig nästan. Så då brukar jag egentligen vänta en, två dagar och sen dricka det. För då har det lagt sig och fått vila lite och det blir mycket godare. Det här är jättefascinerande. Med liksom 4-20 dagar, alltså jag har aldrig ens tänkt tanken. Nej. Jag har mer än det här bäst före datum som man tittar på. Men det är lite grann, det blir ju samma fenomen som de, att det här vinet ska drickas i den här temperaturen eller... Det här ska vara kylt med en isbit och det här ska vara just det. Det blir ju verkligen en konst om man nu ska hitta. Men om vi tänker att allt som du berättar, viner och olika maträtter, allt ska man göras färskt och göras på ett visst sätt.
Men till kaffe har vi aldrig gjort det. Då har vi bara tagit, men det ska bara vara svart och rivigt nästan. Varför kan vi inte behandla kaffe på samma sätt? Och när man gör det, nu kanske jag är lite arbetsskadad som bara dricker så färskt kaffe hela tiden. Men kaffet blir ju så mycket bättre också. Ja. För det är ju så mycket mer egentligen bara en kopp kaffe också. Det finns ju en historia bakom den. Och sen att det smakar ju faktiskt olika. Mm. Ja, det, jag är galet fascinerad att det var så. Vi har en hälsning från Camilla Gunnarsson. Bästa stället. Tack så mycket, Camilla. Kaffet. Mm. Och bästa kunden. Ja. Men, och kaffet är fantastiskt. Det här är riktigt. Ja, det var... nu, sen ska vi få prova ett kallt kaffe också. Ja. Kaffe är ju som är jäkligt gott när det är kallt också. Det där är något... Jag kan dricka kallt. Alltså jag kan... Och det har väl att göra med att man häller upp en kopp kaffe, du håller på med någonting, kaffet blir stående kallt. Men i det här fallet kan jag tänka mig att det är medvetet gjort. Att det liksom ska vara... Jo, det, och det är samma som när V60 här. Då har vi ju kaffet här uppe och sen häller vi på varmvatten. Men sen har vi lagt is här nere. Och då kyls ju kaffet ner direkt. Mm. Så vi får fortfarande det här fina med kemiska reaktioner med värme som utvinner mycket smaker. Men sen att det blir kallt direkt så blir det en ganska läskande dryck. Det måste ju vara fantastiskt på sommaren. Det har ju, återigen om man skulle gå in på vilken kaffekedja som helst, kafékedja eller vad det nu är, så är det ju väldigt populärt med alla dessa kaffedrinkar. Eller ja, och nu pratar jag inte om alkoholdrinkarna utan kaffe, det är... Frappe, ja, frappuccino och så. Allt vad de heter. Ja. Men det där, att lägga is och göra... Mm. Nu tror jag nästan att jag har satt en kaffeböna i halsen. Det kan bli lite lätt så. Det kan lätt bli så, ja. Men det är det värt, kan jag lova. Det är det värt. Ja, det blir jättespännande. Jajamän. Paolo, har du någonting liksom sådär som har nu stått och liksom... Alltså bönorna rostar ju fantastiskt goda. Det är ju sådär som man kan ha på, ja men sådär till men kvällen. Istället för chips och popcorn. Eller jag... Bara hacka ner dem i bitar och strö över någon liksom. Funkar också typ om man gör en fin kladdkaka med liknande kan man bara strö över. Mm. Om man då tänker så här. Om du fick hitta, vad ska jag kalla det för? Du får samma fråga. Om du nu skulle ta fram, ni driver ju de här studiecirklarna. Och så. Men om man då tänker sig, jag ska driva en till. Vad är det liksom, vad är det viktigaste? Vad är det roligaste? Vad är det mest som du vill delge de som kommer hit och vill lära sig om kaffe? Är det själva liksom, hur du hanterar kaffet eller är det kaffets väg hit? Eller är det bönorna från kaffeträd till... Vad är det viktigaste och roligaste med kaffe att lära ut när det kommer till kaffe? Förutom att dricka kaffe till sig. Att det inte behöver vara så svårt för att det ska smaka gott. Jag vet inte om Kai kanske nämnde det, men att... Och om du kan brygga en supergod kaffe med så lite saker som möjligt, eller det ska vara så simpelt som möjligt, är inte det fantastiskt? Jo, absolut. Jag måste nog förbättra mig när det kommer till mitt eget kaffebryggande faktiskt. Det är helt klart. Jag får nog införskaffa en kaffekvarn igen så att jag får börja med... Det tycker jag. Men gå ifrån det här jag tror att det bygger helt enkelt på... Man är bekväm. Man är bekväm med att bara slå igång det där. Det är inget fel med att vara bekväm heller. Men sen att man kan ju fortfarande, när du får en rutin på alla saker, då blir man ju bekväm sen med det. Och då är... Hur många olika kaffesorter har ni? Just nu ska vi säga, vi har 3 som vi använder där. Sen har vi 4 där. Sen har jag väl en små för mig själv, kanske 7 stycken. Så jag har väl en... Kanske 10-15. Om du, finns det ett kaffe för varje tillfälle? Om vi säger så. Är det här kaffebönan? Den ska man ha när man är ute på hike med barnen i skogen. Och det här är kaffet som vi ska ha efter fredagsmiddagen. Ja, den där gillar jag. För det är så här, på söndag när man har tid på sig, då kan man göra ett lite finare kaffe. Måndag morgon ska gå till jobbet och vill man ha något som är lite tyngre, och sen som du säger, när man är ute i skogen vill man ha någonting som är väldigt robust eller starkt. Som är... Det finns kaffe för olika tillfällen, det finns det ju. Brygger du kaffe så? När du gör det till dig själv? Ja, men nu ska jag ut i skogen här idag så då får det bli det här kaffet.
jag är ju ganska en vanlig människa. Jag är oftast på jobbet, så att jag dricker alltid samma kaffe på samma tid, på samma... Aha, okay. Sen blir det lite olika i och med att vi får besök och då dricker man lite mer och sen ska man prova lite och då kan det ibland springa iväg med många koppar man dricker. Men jag försöker hålla ner kaffedrickandet istället. Ska du få lite kallt kaffe här också. Och kallt kaffe, ska det serveras i vinglas eller är det för att vi ska känna? Det görs ju bäst sådär, det måste jag ju säga. Ja, det ser ju väldigt trevligt ut. Ja, det här ser ju, här ser ju fantastiskt ut. Det här är liksom mer än bara kaffe. Jag tänkte det här när det är 30 plus ute, du sitter ute i trädgården, grillar lite, sen dricker du en sån här. Det där var, det där var en positiv, jäklar vad gott det. Det var riktigt. Och det är otroligt vackert dessutom. Färgen är ju helt magisk. Vad säger du, Paolo, som också står där bakom kameran och dricker kallt kaffe minst? Ja, riktigt. Det kunde vi, där kan vi rekommendera. Vad är då det här för kaffe som ni har liksom... Det här är det etiopiska. Det som vi rostade egentligen bara att Kai har bryggt där på andra sidan. Och sen som vi sa, vi brygger det med is i den här så vi kyler ju ner det ganska direkt. Och då får vi inte de här bitterheterna som det är när kaffe står och kallnar. Du vet, man har tagit en kopp och sen bara ställt den och glömt bort den i 30-40 minuter. Utan ja, för det är ju det kalla kaffe jag är van med. Det är när man har liksom ställt den och sen bara, ah, här är kaffe. Jag orkar inte gå och hämta något nytt så att jag gör det där. Har du någonting att tillägga, Paolo? Nej, alltså för de som inte har testat. För de som inte har testat kall kaffe så kan jag bara rekommendera att göra det, för det var fantastiskt gott. Det här får man också lära sig när man går en studiecykel, ser utgår jag från. Ja, nu börjar det bli lite mer sommartider så då är det ju dags att vi ska börja instruera om det här, tycker jag. Ja, alltså det här var ju... En cirkel i hur man dricker kall kaffe och hur man gör kall kaffe, det är väl inte helt fel. Nej, eller ja, en cirkel ifrån kaffebönan till kallt kaffe med is. Inte helt. Sen tänkte vi faktiskt göra så här också. Vi, när vi åker härifrån måste vi ha med oss en påse kaffe. För om på Valborg, närmare bestämt, då tänkte vi åka, ta med oss våra pinaler. Vi åker ut i Björnen, inte långt härifrån. Där ska vi grilla, spela lite gitarr, prata mer folkbildning. Och då måste vi naturligtvis ha med oss kaffe. Det hör ju till, så att det är ju liksom någonting som vi bara måste ha. Så det fixar. Vi, då dricker vi hela rosteri bryggt kaffe. Helt klart. Jajamän. Men jag tycker vi skålar. Jajamän. Det här var fantastiskt trevligt besök och gott kaffe. Och för er som inte har besökt hela kaffe rosteri, gör det. Det är ett måste. Det är mycket gott kaffe, både kallt och varmt. Och lärorikt framförallt. Här får man ju veta allt om kaffe. Det är ju väldigt trevligt. Ja. Kom ihåg, dela, gilla. Ju fler som får se det här, desto bättre. Så alla får ta del av en bra folkbildning. Imorgon 13.30 kör vi live igen. Ja, vad är det imorgon? Ja, imorgon då kommer Sofia Lundblad till SVs soffa igen. Träffar Lena Bergqvist och pratar om NLP, neurolingvistisk programmering. Så missa inte det. Kanon. Toppen. Hej då. Adjö.